Men hit till dietist Sofia Antonsson som har följt familjen Wahlberg nu under hela hösten. Mm. Och hjärnforskaren Katarina Gospic, välkommen du också. Du håller hjärnan i tryggt, hur var det? Du, hur har det gått för familjen Wahlberg skulle jag säga Sofia nu under hösten? Det har gått bra. Mm. Det är ju så här med beteendeförändringar. Först går det kanske lite bra och sen går det lite dåligt och så går det lite bra igen. Och jag tycker att de har hållit sig väldigt, väldigt bra på den utstakade vägen. Mm. Det har skett en del förändringar matmässigt och så blir det ju det här när vardagen kryper på, det blir mycket stress, det blir liksom snabba lösningar. Då märker man direkt att är det inte planerat matschema, då blir det svårare. Ja, att, hur ska man lösa det? Och är det matschemat som är liksom trixet där, eller? I det här fallet, ja. Mm. Att sätta sig ner på söndagen, planera kommande vecka och ha grejer hemma. Mm. Så att man vet att jag har en 10 ingredienser i kylen som jag liksom alltid kan göra något bra av. Mm. Vilka stora förändringar har de gjort, familjen? Ja, men fikan. Som de ju sa. Lite jordnöt, såna här råfoodbollar har de ju börjat med, vilket ju är jättebra. Sen är det ju juice. Juicen är borta på morgonen. Den är inte ens med på helgen. De har inte haft hemma juice, vilket ju också är super. Det var en lättare, det kanske var en lätt uppoffring. Ja, kan man tänka. Men ändå så här, någonting man kanske gör varje dag utan att tänka på det. Sen mera grönsaker i maten, vilket är en stor förändring också. Mm. Så att rent näringsmässigt så är det ju en bra bit på väg. Ja. Stor förändring. Det handlar ju mycket om att bli av med sötsuget där, som jag antar att fikat var ju mycket. Jag har byggt upp det där sötsuget. Hur har de lyckats med det? Nej, men alltså, genom att välja mat som man blir mätt och belåten på, då blir ju också hjärnan belåten. Det vet ju du. Och då försvinner det här sötsuget efter ett tag och så kommer jag ofta på efter en vecka eller två att men jag har inte varit sugen på något sätt. Vad härligt. Ja. Det är kul. Mm. Katarina, vad händer i hjärnan då? Hur när man blir av med det här sötsuget och hur svårt är det? Precis, det är ju svårt. För att det som händer när vi äter socker det är att om vi äter liksom massa chokladbollar och sådär, då bara går liksom blodsockret upp. Mm. Och sen har vi ett hormon i kroppen som heter insulin som försöker ta ner den här sockertoppen. Och när vi har så stort påslag så försöker liksom insulinet ta ner det väldigt, väldigt snabbt. Mm. Och det gör att vi helt plötsligt får ett lågt blodsocker efter ett tag. Och när vi har lågt blodsocker, då vet vi ju hur vi känner oss. Då vill vi ju ha någonting nytt. Och så börjar man tänka på de här chokladbollarna igen. Och så äter man och så får man en blodsockertopp och så tas det ner alldeles för mycket och så håller det på sådär. Mm. Så att det som händer när vi bryter våra vanor och äter någonting som ger ett mer stabilt blodsocker, det är att vi inte får de här topparna och dalarna hela tiden. Mm. Blir det samma effekt av fruktsocker som av vanligt socker liksom? Ja, alltså det handlar ju om hur snabbt det går ut i blodet. Och där är ju olika livsmedel olika liksom. Så att det här snabba sockret, alltså som finns när det är liksom vanligt vitt socker, det är det som ger de största topparna liksom. Och sen finns det en gradering lite beroende på vad man äter. Men hur lång tid tar det att bli av med det här då, sockervanan? Man brukar säga generellt att bryta en vana tar minst 3 veckor. Mm. Och sen så är det precis som du säger också, att man har sina ups and downs liksom. Mm. Och man kommer trilla dit, men då är det jätteviktigt att identifiera vad var det som gick fel. Mm. Och sen hoppa upp på hästen igen och fortsätta. Ja. Det är svårt att hålla den där disciplinen när man blir stressad. Men familjen Wahlberg, de har ju klarat de här 3 veckorna, eller hur? Mm. Men sen vet jag då att Carolina, hon har ju inte sett några resultat på vågen. Och hur kan man då fortsätta att hålla sig motiverad? För jag kan tänka mig att det är en viktig morot, naturligtvis. Ja, absolut, jag pratade med henne här om veckan och just det här med att hade det inte varit sånt liksom upphåsat det här nu med tv och liksom sådär lite känt i på orten där de bor, så hade hon nog lagt av nu, sa hon. Att liksom, då hade inte hon sett det incitamentet. Och jag tänker att man måste försöka hitta andra saker att motivera sig med än bara det som står på vågen. Ja. Ja, vikten är ju verkligen det som är det är viktigt. Men någonstans så måste man hitta andra saker. Så vi pratar om så här, att fundera på vad stoppar jag i mig? Vad är nyttigt för kroppen? Alltså vad vill jag förse min kropp med? Mm. För dit måste man alltid komma sen. Är det här valet eller det här? Vad är bättre och vad är sämre för min kropp? Mm. Och nu gör ju de en jättestor förändring i näringsintaget i kroppen. Vilket du kanske inte märker så där super mycket på hur man ser ut. Men hur man känner sig, om man är piggare eller mindre trött på kvällen eller vad det nu kan vara. Så att det gäller att hitta andra saker att motivera sig med än bara vikten. Men de
peppar och stöttar varandra också. Mm. Och så ringer de till dig när det krisar. Eller? Ja, men lite grann. Ja. Eller så skickar de sms. Kan jag äta den här? Eller så här. Ja, så då svarar jag bara ja eller nej. Ja, men det är ju superbra. Det är fint att du finns där för dem. Du, vad är det som händer exakt i hjärnan när belöningssystemet går igång? För nu har du ju mer den där hjärnan. Så det är roligt. Ja, men precis. Så att belöningssystemet kan man säga sitter ganska mycket i mitten av hjärnan. Mm. Och om man pratar mat så finns det väldigt många aspekter som reglerar vårt matintag. Mm. En aspekt är just det här med förväntan. Så här bara, jag ser en chokladboll. Liksom. Mm. Och bara, jag vet hur god den kommer vara. Då bara börjar hjärnan liksom fyra. Och sen när vi får den här första tuggan, för att det är första tuggan som är den godaste, då blir det jordens belöning störst in i hjärnan. Och så känner vi så här, gud vad gott. Mm. Och när vi får en sån här signal så är det den som uppmuntrar oss till att fortsätta med det beteendet som gav oss den från första början. Det vill säga att vi vill ha en till tugga. Men sen är det faktiskt så att det finns en mer avancerad del av belöningssystemet som sitter här fram. Och där är det så att när vi har börjat ta några tuggar, då går faktiskt belöningen ner. Mm-hmm. Så att om man tänker så här, 15:e tuggan, den är inte lika god som den första. Och sen vet man också att om man byter mat, så att låt oss säga att vi äter först en chokladboll och sen börjar vi känna så här, nu har jag tagit mina 15 tuggar, nu börjar vi bli ganska nöjd. Men sen så kanske det dyker upp en chokladkaka och då har vi helt plötsligt mer plats. Så att om man pratar lite så här dessertmage så är det liksom det som är tricket, att när vi byter mat så kan vi få i oss lite till. Medan om vi fortsätter med samma mat så kommer vi tröttna. Så att en sak att tänka på om man vill gå ner i vikt till exempel, det är att försöka hålla sig till liksom en mat och då inte till exempel gå och äta buffé, för att då har det ju verkligen det fenomenet att man ska smaka av allt, och då blir det väldigt många tuggor. Ja, det är livsfarligt. Men du, är det bara dålig mat som sätter igång det här belöningssystemet? Nej, absolut inte, utan det handlar också om vad vi är vana vid och vad vi gillar, och där kan vi ju lära om liksom. Och det gäller ju som du säger, hitta de här recepten där vi faktiskt tycker om maten, där vi tycker att det är gott. Alltså nyttig mat behöver ju inte vara ogod liksom, utan det finns ju jättegod mat som är jättebra för kroppen. Så det handlar helt enkelt om att lära om och just få till de här nya vanorna. Och sen också när man bryter de här sockertopparna och dalarna. Det är ofta då man börjar märka förändringen. Att man blir piggare, man blir mer uthållig och hittar andra belöningar. Andra belöningar. Vad har vi för alternativ till fika här på bordet framför oss? Vi har ju lite nötter, nötblandning, och då tar man en näve och inte hela skålen. Det tar vi förra gången också. Lite keso, de här jordnötsbollarna eller med vilka nötter man vill. Nötter och frön och torkad frukt. Och så har vi grönsaker och frukter i alla dess färger och former. Men du, det här är ju inte kalorifritt, jordnötsbollar och nötter och sånt där. Det är mycket kalorier det också, men vad är skillnaden på de kalorierna? Skillnaden är ju för det första att det här gör man inte varje dag. Det här är inte man äter liksom flera stycken varje dag, utan det här kan man istället för fika. Mm. Keso är ju ett jättebra mellanmål, och det är jättebra att strössla på några nötter på det också. Alltså det är mängder det handlar om hela tiden, men det här är proteinrikt och en del fett, och det mättar mycket bättre i kroppen än kolhydrater. Så det är bättre. Toppen, tusen tack tjejer.